Ja, kära vänner. Ja, tiden går. Det är en ny vecka, minsann. Ja, den djupa staten skruvar på sig. Den rör på sig. Lider, måltvis. I ljuset av verkligheten. Det verkar som att det dolda som krävs för att kunna verka utan att synas blir ifrågasatt av det ljuset. Det blir ifrågasatt i ljuset av verkligheten. Ja, det är ju märkligt alltså. Märkligt. Många ser. Många förstår. Allt fler. Allt snabbare. Bilden klarnar. Optiken träder fram. Människor får en känsla. Det är något som är fel. Riktigt jävla fel. Fantastiskt. Vi skriver den 27 februari 2023. Det är en ny vecka. Nya veckor och alla veckor. Ja, börjar med en måndag. Och på måndagar, då är det ett måndagsmys. Ja, det är otroligt det som sker framför våra ögon. Vi kan se hur det här spelar ut sig lite olika utvecklingsmässigt då. De här olika huvudfronterna skulle vi väl nästan kunna säga. Men i alla fall, det här med Ukraina håller på att ta en konstig vändning. Det är inget riktigt som... Ja, det tycks inte bli riktigt på något vis som... Ja, som den djupa staten vill. Eller kanske vill den ens aldrig något annat än det som blir. Det är frågan. Det kanske handlar om optik, det kanske handlar om folkbildning. Man vet ju inte riktigt det där. Alternativrörelsen. Den där som behöver en alternativrörelse. Jag höll på att säga tigris, men ja. Ja, det är mycket konstigt det där. Alltså. De här frontfigurerna. Oj. Vägrar att adressera. Det moderna krigets tre beståndsdelar, bryta ner de här delarna och klarlägga deras funktion i verkligheten. Så att människor ska se, så att människor ska förstå. Det är inte intressant. Det är inte intressant. Nej. Konstigt hur det kan bli. Men ni utgör den förändring som vi vill se i vår omvärld. Och det är fantastiskt. Ni är spjutspetsen globalt i det här folkbildningsprojektet. Och den, ja, är det en angenäm anledning? Nej, jag vet inte om man kan säga så riktigt. Tyvärr så kan man ju inte det. Nej. Men hur som helst... Ni fyller en kritiskt viktig roll i det här. Och för det så ska ni ha det största av tack för allt ni gör i det här folkbildningsprojektet. Ni ska ha ett jättetack för gåvor på Swish och Patreon. Ni ska ha ett fantastiskt jättetack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och för att ni hakar på telegramtjänsten. Och ni ska ha som vanligt... Ett jättetack för ni följer Wonderpods. Ja, de gör liksom en skillnad i den här. De bryter i de här grejerna som egentligen är avsedda att bromsa utvecklingen av det allmänna medvetandet. Det är ju märkligt det där alltså. Ja, väldigt, väldigt märkligt. Och det är så viktigt att hålla sams. Upplysning handlar ju om att hålla sans.
Okej. Okay. Det var ju i alla fall väldigt mycket lättare med upplysningsarbetet ur det perspektivet då för 15 år sedan sådär. Mm. Det var ju det. Det var ju liksom lättare då. Man är själv ensam. Då hade man ingen att hålla sams med. Nej, just det. Och efter det här, han som det här växte då så då dök det upp massa människor som ville hålla sams. Främst. Jaha. Men det var lustigt alltså. Ja, tappade liksom bort kartan av verkligheten. Mm. En massa människor med fel och brister skulle man kunna säga, va? Så de flesta människor. Mm. Bilden av verkligheten, vad var då för någonting? Mm. Ja, vi kan ju, alla kan ju fokusera på sin fråga, det är ju bra alltså. Jättekul. Mm. Vad sägs om enas om en gemensam problemformulering kanske? Skulle det kunna vara något? Jag är inte säker. Nej, det är det där igen alltså. Man blir aldrig klok på det här alltså. Och vi kan väl börja lite smått med Sergej Lavrov som sa någonting om Sundsvall. Och Kubal noga räknat jag för mig det var, va? Han Deripaskas bolag där. Ja, ah, just det. Han som är ute FBI. Kontraspionagechef i New York. Ja, just det så. Mm. Ja, jag vet inte. Jag tycker bara det är tjusigt. Fantastiskt. Ja. Lavrov säger att som presidenten sa, ja, beslutas konfiguration av den framtida världsordningen som kommer att avgöra Rysslands plats i det demokratiska, rättvisa, polycentriska system som nu bildas och för vilket det finns och inte kan finnas ett alternativ. Vi lyckades, ja, inte bara omintetgöra det kollektiva västerlandets planer på att isolera och till och med sönderdela Ryssland. Är det en jävla festmissiv det här för Carl Bildt eller? Ja, det tror jag inte menar. Utan också att säkerställa ett pågående samarbete med den överväldigande majoriteten av medlemmarna i internationella samfundet. Vi kallar det nu en världsmajoritet. Med denna världsmajoritet kommer vi allt närmare och mer effektiva band. Vad kan han mena? Det verkar ju som han är liksom... håller på att göra bokslut här och sammanfattar. Vi har ju inte ens fått upp snipporna på tapeten än. Nej. Vad börjar en snippa och vad slutar den sådär? Mm. Ja. Som sagt, det där är konstigt. Viktiga frågor nu alltså. Ingen har klart för sig det riktigt verkar det som. Ja. Man kan ju dra en säkerhetsline där vid naveln då. Kanske. Höga byxlinningar som har medaljer där. Ingen slag under bältet. Där. Man kan väl säga så här att utan samtycket så... man ska väl inte ha händerna där överhuvudtaget kanske. Så där, på folk som inte vill det. Eller? Jag vet inte. Mm. Och när det gäller mindreår så är det väl inget samtycke som gäller heller. Det är förbjudet helt enkelt. Ja. Förmodligen av en anledning skulle man kunna misstänka. Ja. Visserligen är många lagar i det här landet var med, men några är också faktiskt skulle funka även i andra system om man säger som så. Då. Ja, det här är ju verkligt märkligt. Mm. Det är det ju faktiskt. Ja. Och alla de här kändisarna som har slutat prata om iranska kvinnor istället lagt upp en rosa bild med texten "Jag vet vad en snippa är". De byter ju tätt också. Nyss var det Ukraina och sen är det Zelensky och sen är det ena och det andra. Mm. Och så är Svin-Erik med alltihopa. Det ser ju udda ut alltså. Han är liksom en riktig professionell tyckare i de här sammanhangen. Man skulle nästan kunna säga att han genom åren har varit ute lite grann med någon form av politiserad hov. Va? Mm. Och skapat legitimitet för sina åsikter då genom sitt ämbete och den svenska befolkningen så väl implementerade överhetsskyggheten.
Mm. Vilken en konstig metod det är. Vi ska alla vara vänner. Och dessutom. Mm. Ja, jag vet inte. Svårt faktiskt. Ja, och den amerikanska militären tar tag i det här med Taiwansundet och säkerheten där, rapporterar Channel News Asia med hänvisning till ett uttalande från Kinas People's Liberation Army, PLA, Eastern Theater Command. USAs agerande är avsiktlig inblandning i regionala situationer. De skadar den och äventyrar freden och stabiliteten i Taiwansundet. Vi motsätter oss starkt det här, säger kinesiska kommandot i ett uttalande. Det verkar trappas upp. Mm. Det verkar som Ryssland hänger ihop med Kina. Det verkar som de har samarbete. Det verkar som att de är någonting som heter strategiska partners. Fast det säger de ju uttryckligen själva, så det kanske man egentligen inte behöver ifrågasätta alls. Det kanske bara för att, jag vet inte. Den senaste tidens tråkigheter bygger de på. Mm. Enligt Kina, enligt Peking, enligt Xi Jinping. Mm. Det där är ju lite svårt att veta. Alltså. Mm. Eller, kanske helt självklart för många nu. Ja, det är ju otroligt alltså. Och en global koalition till stöd för Ukraina från Atlanten till Stilla havet, som Biden uttrycker det under sitt tal i Kiev. Den är kanske till och med begränsad då till Europa, och delar av Europa i alla fall, och USA, och Kanada, Japan och Sydkorea. Mera så kanske inte är någon majoritet, kanske är som Lavrov säger. Vi är en liten minoritet helt enkelt. Jaha. Så vi inte får bestämma längre över hela jorden. Det verkar som att det blir multipolärt. Det verkar som att folk blir allt mer medvetna om det. Kan det vara tanken? Kan det ligga i linje med den här folkbildningen kanske? Det kan det göra. Det kan göra det. Det är mycket snack om det här på alternativkanalerna hela tiden. Inte alls alltså. Nej. Undrar varför. Kanske det betyder någonting. Problemet är väl närmast det här med Sverige, den svenska situationen. Den är inte så lätt att ro på. Alltså det sitter ganska djupt, den här kärlen i Norden. Evert Taube var det, va? Vad var den här handelsmannen stod i butik där? Glittrar i viken och grejer. Jag vet inte, krig och politik har fördärvat vår jord. Sjunger de någon gång där också. Kanske krigen och politiken har haft ett syfte som har gynnat de här globalistiska enskilda vinstmaximeringsintressena för, kan det vara så? Man kan säga så här, det börjar bli hög tid nu att vakna även för svenskar. Det kan inte vara så att man kan sova så där satans mycket längre alltså. Men för att göra hela säkert ändå, så finns där i bakgrunden det stort mörkt moln, en skugga. Tonar upp sig, vad kan hända, vad kan hända? Det har nog att göra med Hiroshima och Nagasaki, tror jag. Kalla kriget, kärnvapnen. Ja, hur i helvete ska man få svensken att släppa hörnflaggan och komma in i matchen? Man får väl helt enkelt skrämma skiten ur dem då. Om det är det som krävs, om man inte vill ta reson. Men då gäller det å andra sidan, när den här grejen kommer. Då gäller det att vi har visat allt vad vi kan. Att vi försöker. Och att vi har försökt under lång tid. Vi har till och med försökt längre än vad omvärlden har gjort. Och det i sin tur beror ju på att vi kommer därifrån vi kommer. Så. Men ingen ska komma och säga sen att vi inte har försökt. Åh nej. Vi var först på bollen i de här sammanhangen. I rätt många sammanhang för övrigt. Ja.
Sen har det ju tagit viss tid. Alltså, de egna leden bestod inte av folk som tyckte att med någon form av automatik att Vladimir Putin motverkar den djupa staten. Och det där med Kina tog en evighet att förklara. Och Donald Trump ska vi bara inte tala om. Nej. Men det är klart att många av dem nu, de har ju alltid sagt som... ja. Men för fan. Ja. Det där är... Ja. Väst samlade sig mot Ryssland men förlorade samtidigt världens inflytande. Ja. Eller sitt inflytande i världen. Detta indikerar resultaten i en undersökning av befolkningen i 15 länder i världen just nu. Som ja, det visar sig är förälskade i Ryssland och Kina. Mm. Anledningen är att vare sig vi vill eller gillar det här eller inte så är man trötta på väst och de här dominansbeteendena upp till halsen alltså. Mm. Konstigt. Alltså man kan egentligen säga så här då, och då blir man tårögd när man har kommit så långt, kan jag ju säga. Att tänker man säger så här, men varför kapten, varför vill Ryssland anfalla oss, för sig frågan lilla värnpliktig så här. Ja, svarar han, och har kanske inget så här jättebra svar egentligen, men han säger som det han har lärt sig helt enkelt. Därför de är avundsjuka på vår livsstil. Okej. Okay. Handen på hjärtat idag en sån här dag. Mm. Hur många är det som är avundsjuka på den svenska livsstilen? Den psykosociala miljön. Glada, trevliga, spirituella människor. Men allvarligt talat alltså. Man måste väl ändå konstatera att den själsliga dispositionen hos den svenska befolkningen ja, möjligen kan anses vara skrattretande ur en rad olika perspektiv. Det kan man väl säga vara sarkastiskt nog att erkänna. Men avundsjuk alltså. Mm. Räddhågsen. Mm. Rädslan. Luktar om befolkningen. Oj. Övrighetsskyggheten. Undrar om det satt i något spår med det här bottniska handelstvånget. Ja. Jag vet inte. Kanske. Kanske. Mm. Ja, vad ska man säga? Fantastiskt i alla fall. Och ja. Det här. Som sagt, det kan inte bli på så många andra sätt. Men det måste dras ut på tiden alltså. Det är alldeles för många som är kvar i sitt gamla. Mm. Det är tillräckligt många förstår tillräckligt mycket och tillräckligt mycket. Mm. Då kommer förändringen. Mm. Men omvärldsutvecklingen kommer att accelereras. Mm. Det kommer bli bara jobbigare och jobbigare. Och jobbigare att försöka trycka ner huvudet i sanden. Det visar sig att nästan sanden är någon form av betong. Och det har kommit fukt i den jävla massan. Ja, den har börjat brinna. Ja, den brinner nerifrån. Ja, man kan inte stå där med huvud länge som helst nu. Det passar sig fan inte alltså. Nej, det gör inte det. Då blir man fast med huvudet där för alltid. Mm. Men det kanske är lugnast då. Mm. Ja, det kan ju vara så, kan man ju tycka. Jag vet inte. Ja, det susar i säven helt enkelt. Det är det som susar här i den här stormen som börjar begynna nu. Som håller på att resa sig. Mm. Oh. Det handlar om det svenska rättssystemet. Det handlar om rättstillämpningar. Det handlar om den polisiära verksamheten. Det är på något vis ett gycklarspel. På något vis en exponeringsteater. Det gäller att visa vad det här är för någonting. Ursäkta.
Kritiken mot rikspolischefen har funnits länge men har hittills varit ganska lågmäld och handlat om att polisen trots åratal av statsekonomisk gräddfil inte klarar av att bryta det grova gängvåldet. Nej, det är ju känt internationellt. Ja. Svensk polis verkar ju ha påtagliga problem faktiskt med det mesta. Det verkar nästan som man har skapat en poliskår som är helt enkelt något mindre spantad för öppen sjö då, om man säger i marinjära termer då, så att säga. Det här är nog mera inomskärssegling, alltså kling och klang då. Den modellen kanske. Varför man gjort så? Kan det vara för att det krävs så för att den rådande rättsordning som ska backa upp det valutafinansiella system som håller på att haverera på grund av skuldmättnad. Det kräver den här politiska, psykosociala utvecklingsriktningen. Kan det vara så? Kan det vara på något annat sätt än så? Nej, det kan det ju inte. Och då blir det ännu mer märkligt med alla de här som faktiskt glömmer att prata om det här. Och i det fall de är så prestandamässigt disponerade att de inte kan se, förstå. Då är det ju så. Märkligt. Nej, inte så märkligt. Ja. Ja, rikspolischefen har ett akut bekymmer, eller är ett akut bekymmer för justitieministern alltså. Och jag vet inte om man ska liksom, justitieministern, vad det gäller en gång i tiden. Doris Hopp, vad var det för någon? Hoppaffär, men var sekreterare åt rikspolischefen då förresten? Det var han, ja, Leif GV, ja. Det var promemorier där och snus i munnen och någonting var, en promemoria var inlåst i någons kassaskåp där, Carl Persson tror han hette, va? Jag tror det var så, ja. Det verkar gå igen det här på något vis. Konstigt. Det kan väl inte vara så illa att det här var korrumperat hela vägen från dag ett. Vi vet ju till exempel att han då, motsvarande länspolismästaren i Stockholm där på 30-talet, han Notin, va? Det var en hedervärd man tyckte jag en gång i tiden. Efter att ha läst någon bok där han medverkade eller förekom någon gång så här, i några passager. Sen läste jag till och med, läste hans memoarer där, så ja, då började jag ju undra lite grann kring det här egentligen. Hur var det, vad konstigt det var alltihopa. Och sen började han dyka upp från andra håll som definitivt inte var framträdande i något moraliskt eller karaktärsmässigt avseende. Började dyka upp där också. Och sen kom jag på att jag faktiskt kunde en meloditext alltså. Där dök han också upp där, va. Det var om helgon tror jag Carl Gerhard sjöng då. Så var det med det lilla helgonet. Ah, fan, tänkte jag då alltså. Var det så illa? Ja, nu var det ju. Det var ju länge sedan alltså. En gång i tiden för ungefär 10 år sedan, då så träffade jag Conny. Sådär. Första kvällen vi träffades hade jag föreläsning och sådär. Och han kom in där och han såg ju så jävla glad och trevlig ut alltså. Ja. Var en succé, tänkte jag. Det här kommer bli säkert alltså. Det vart det. Och på natten där så lyssnade vi på Carl Gerhard texter och ägnade oss åt texttolkningar. Märkligt. Det har jag gjort i många nätter i och för sig. Även sedan dess. Men märkligt att någon kan få sådana infall, sådana idéer, någon som har insikter i det svenska kungahuset eller hade då. För det får man ju säga att han hade.
Haibi-affären. Rättsröta-affärerna. Keynes. Verkar på något vis som att det här... Varför blir det så mycket här helt plötsligt allting? Ja, det är ju väldigt konstigt alltså. Ja, justitieministern vet att i samma ögonblick som han avskedar Thornberg landar ansvaret för polisens arbete istället i hans eget knä. Ja, det är ganska lite som talar för att en ny av Strömmer insatt på polischef skulle nå snabbare resultat än Thornberg. Ja, det fortsatta misslyckandet kommer då skyllas på Strömmer. Ja, det är liksom på något vis implicit inbakat i det här att det ska gå i den här takt och ordningen som det gör då. Det ska inte lyckas med att komma till rätta med gängkriminaliteten. Nej. Det går ju inte att göra det på det sättet, för där finns det saker bakom i de där sammanhangen. Det finns kurdiska rävar bakom örat på en och annan. Och kurderna förresten, de har inget att göra med NATO. Ja, det har de kanske. Ja, just det, de har att göra med Turkiet. Ja, de har att göra med NATO, så kanske det är. Det så är det ju. Ja, det där är verkligen konstigt alltså. Ja. Ja, vi får helt enkelt hålla andan alltså. Eller kanske inte behöver göra det alltså. Att avsätta Thornberg skulle alltså framstå som inkonsekvens och som ett inkonsekvent och som ett sätt för Strömmar att smita från sitt eget ansvar. Strömmers kommentarer efter presskonferensen andas ingen som helst kritik av det här, utan handlar bara om innehållet. Han var fortsatt positiv och sa att det naturligtvis var väldigt viktigt att rikspolischefen nu kommer agera på det underlag som kommer fram i rapporten, eftersom en av de centrala slutsatserna var att Thornberg skulle skilja Löfving från hans arbete, och det är därför svårt att förstå det på annat sätt än att Strömmer gillade den slutsatsen. Att avsätta Thornberg nu skulle därmed framstå som inkonsekvent. Ja, det kan man ju säga. Rimligen fanns därmed bara två utvägar kvar för regeringen. Vad är det för regering vi har nu egentligen då, tror jag? Jag har lust i det där med att man ska skicka in den här ansökan och nomineringarna till de här ordnarna. Skulle man skicka till kungen och hovet? Men det var ju regeringen som skulle utse den där för ledaren. Gäller inte det för ordningen? Har det där delegerats ut på något vis? Befinner vi oss i någon situation där man ska... Är det en markering att man ska skicka det till kungen helt plötsligt? Men han är ju sjuk. Han har väl inte kommit tillbaka än, så vet jag förstått. I alla fall, men det kan han ha. Kan vara så, kan jag vet inte. Han har anställdes då kanske. Vem är det då? Är det Crown Princess då liksom? Jag vet inte. Att hon är tronarving eller... Men är det så att hon automatiskt kliver i då om det ska skötas? Eller är det någon annan som enligt den gamla ordningen då, så att säga, som kungen gillar det? Konst tar över då tills kungen faller från, och då kliver Victoria in på scenen. Är det så det funkar kanske? Jag vet inte. Märkligt. Ja. Det där är ju... Ja, det där... Ja, jag vet inte. Alltså. Antingen så ska Thornberg då fortsätta med fullt stöd hela sin mandatperiod ut och året ut. Då. Och då skulle Strömmar ta på sig det ansvar som hittills vill att undvika. Eller så låter justitieministern Thornberg förstå att det bästa vore om han själv träder tillbaka då, med motiveringen att den här debatten som uppstått efter Löfvings död gör det omöjligt för honom att fullgöra sitt uppdrag. Ja, då kan Strömmer åter med bekymrad min säga att han visserligen beklagar rikspolischefens begäran om att få avgå, men nu behöver polisen lugn och ro och kanske till och med en oberoende utredare då, kan man undra då. Och därför har han också stor förståelse för Thornbergs beslut. Verkar som mest som en lek med ord, semantik.
Ja, men så skulle de ju aldrig hålla på. Det är ju så faktiskt inte så. Nej. Och ja, västs ledare då i mindre offentliga sammanhang så erkänner man ju då att Ukraina har ju inte en chans här. Det finns ingenting att hoppas på. Och det sprider sig, det läcker. Ja, det är ju konstigt. Faktiskt. Ja. Västerländska ledare berättade privat för den ukrainska presidenten Zelensky att Ukraina inte kan vinna kriget mot Ryssland och att landet borde inleda fredssamtal med Moskva i år i utbyte mot närmare förbindelse med NATO. Jaha, ja. Den privata kommunikationen strider mot offentliga uttalanden från västerländska ledare som rutinmässigt säger att det kommer att fortsätta stödja Ukraina så länge det tar tills man uppnår seger på slagfältet. Ja, nej, det vet inte jag om jag tror på riktigt det här. Alltså. Jaha. Vi upprepar hela tiden att Ryssland inte får vinna. Men vad betyder det då? Om kriget pågår tillräckligt länge med denna intensitet kommer Ukrainas förluster att bli outhärdliga, säger en hög fransk tjänsteman. Och ingen tror att de kommer kunna ta igen Krim. Alltså. Det finns ju inte en möjlighet alltså. Alltså det militära ekvationssystemet i den här frågan, det är ju intellektuellt dött för. Ja, man kan säga all den stund som Kreml sa så här att om vi vill ta Ukraina gör det på 14 timmar. Mm. Men vad är det här för någonting som har hållits på med då? Ja, en sak kan vi säga att lega och knäkterit har ju, ja, det har gått ner duktiga tag helt enkelt. Mm. Ja, vapnen. Verkar som att västvärlden röstar ner i en takt som aldrig tidigare skådats under människans historia. Det verkar som det. Det verkar som det, ja. Det kan man säga. Ja. Frankrikes president Macronen och Tysklands förbundskansler Olaf Scholz. Ja, två hedervärda människor sa till Zelensky vid middag i Elyséplats tidigare den här månaden att han måste överväga fredssamtal med Moskva, rapporterar tidningen. Konstigt det här nu. Men det måste nog hållas ut, det måste trummas upp, så är det ju. Det går liksom inte att tro att det räcker nu med folkbildning. Nej. Det gör det inte. Det är alldeles för yvigt, spretigt. Man kan säga ohomogent. Poröst i alla fall. Det är inte så homogent. Nej, det är fluffigt helt enkelt. Ja. Det är bara så. Och ja, jag vet inte. Det blir ju lite lytisk komik nu, va? Det är ju nästan det. Det här faktiskt. Och det är ju så svårt det här med pengar. För det är ju liksom ekonomi i det här. I det moderna kriget också. Mm. Och det här systemet är ju vad det är för någonting. Bankerna bokför en lånehandling som en inlåning i pengar. Mm. Och vips så uppstår det pengar. Ja. Samma pengar nominellt sett sätter man som ett tillgodohavande på det här förfogarkontot hos låntagaren. Det är ju liksom inte skitsvårt det här alltså. Problemet är att räntan ligger utanpå det nominella beloppet, skapar ett tillväxtkrav, krävs en skuldtillväxt för att klara likviditetsförsörjningen. Till slut går den större delen av nyskapade lån till att försörja lånen bakom eller under gamla pengar. Den realekonomiska värdeförädlingen kan inte växa i samma takt som den ackumulerade räntekostnaden växer. Nej. Skuldmättnad. Det är inte så där skitsvårt direkt alltså.
Det är det inte alltså. Ni kan det här. Och ni måste gå vidare med det. Och kanske framförallt resa frågan. Hur kommer det sig att man inte tar upp det här? Är det oviktigt på något vis? Ja, är det så oviktigt? Kanske vi inte behöver något valutafinansiellt system överhuvudtaget. Mm. Eller det har ju fungerat så här långt. Ja, jag vet ju inte. Ja. Matpriserna biter ju i alla fall. Och det här med vad är det där för de konstiga förändringar egentligen? Alltså? Nu är det inte inflation som har gjort att det här har gått upp. Nu är det en FX-fråga då istället. Alltså en foreign exchange, alltså växelkursfråga, valutahandelsfråga. Jaha, drar man till med. Och då är snedvriden konkurrens också. Det finns ett fåtal aktörer som kontrollerar hela marknaden. Mm. Kanske man skulle sätta omsättningstak på dagligvaruhandelns enheter. Mm. Jag vet inte. Men just nu är det nog inte särskilt lyckat. Nej, det är ju inte det. Men det är ju en bra, så att säga, ja, optik i den meningen att det blir ju tydligt vad de här ekonomiska termerna är för någonting. Mm. Chimär, rök och speglar, bankprosa. Mm. Stockholmsskolan, ja. Handelshögskolan. Mm. Gunnar Myrdal, Alva, Planned Parenthood, Margaret Sanger, Heckscher, Robert Maxwell, Epstein, Karin och Barbro Enbom, pappa jobbade på Riksrevision. De har väl aldrig tvättat pengar någonstans sådär. Nej, det tror inte jag. Alltså. Nej. Och det är inga hållagsbusiness där. Nej. Undrar om de här underrättelsetjänsterna har tvättat mer pengar någonstans eller så. Undrar om de sitter ihop med den här narkotrafficking och människohandeln och de här företagen är på med slavhandel rätt mycket, vad vill jag minnas. De har hållit på rätt länge här. Sverige också. Men det är ju klart att det är om man har kontrollen över all information i det moderna kriget. Då tar man nog fördelar gentemot de andra ganska snart. De som bara har brevdur och sådär. Det kan vara så. Det kan ju vara så faktiskt. Ja. Och det är alltså som upplagt då för att det ska bli kontroverser i huvud på folk. De globala priserna på gödsel och spannmål har rasat sedan toppen förra året. Och även gaspriser och dieselpriser har sjunkit som upplagt för lägre matpriser med andra ord. Matpriserna i världen har också sjunkit i 10 månader i rad, alltså enligt FNs matprisindex. Men det syns inte i butikshyllorna i Sverige. I januari steg matpriserna med nästan 20% jämfört med samma månad året innan. Enligt den senaste inflationsstatistiken från Statistiska centralbyrån. Och det är klart att folk måste ju tycka det. Att, men det här verkar ju ändå lite märkligt. Vad är det som är problemet egentligen? Vad är det som är problemet egentligen? I det här. Stagflation kanske är ett problem. Att det här bygger på skuldmättnad. Det kan ju vara ett problem. Men det är inget värt att nämna. Nej. Det är inte det. Märkligt helt enkelt. Ja. Sverige sticker ut jämfört med grannländerna. I Norge steg matpriserna med 12% i januari. Och i Finland och Danmark med runt 15% i respektive lands statistikmyndigheter. Och inte heller i eurozonen stiger matpriserna lika mycket som i Sverige. Nej, vad konstigt. Kan de... Ja, antingen är det ju på det här viset. Alltså att vi är antingen på något vis
bäst i klassen på något sätt alltså. Eller så är vi sämst i klassen på något sätt. Mm. Det är någonting, vi är ju liksom en extrem i det här alltså. Mm. Vi är extremister. Ja. Man känner ju nästan att det ligger i farans riktning att vi är dumhetsextremister. Mm. Det känns i alla fall mer troligt än att det är åt andra hållet. Mm. Ja, det är ju det ena eller det andra nu. Det börjar bli liksom klart så här. Det blir motsägelser alltså. Mm. Faktiskt. Ja, experterna säger att det finns en viktig faktor till att Sveriges matpriser nu stiger. Den svaga svenska kronan ger extra knuff åt matpriserna här, alltså hemma jämfört med andra länder, säger Torbjörn Isaksson, chefsanalytiker på Nordea. Mycket av maten importeras och svag krona innebär att importerade produkter blir dyrare. Särskilt tydligt när det kommer till bland annat frukt och grönsaker. Alltså det innebär att vi måste i så fall ha en rätt så kraftigt fallande export då alltså. Mm. Det måste ju bli så. Mm. Varför då? Mm. Ja, varför kunde vi inte ha fast växelkurs för? Nej. Kunde ju inte det. Det gick ju inte att växla ett i ett om vi satt igång och gör en massa pengar. Det blev ju dumt för alla andra man kunde växla. Man exporterar man sin inflation istället. Mm. Måste man ta bort den då? Mm. Som tur var så var det en valutaattack där. Ja, undrar vad det var som låg bakom den. Mm. Sådär kanske. Jag vet inte. Erik Glans, nationalekonom på Konjunkturinstitutet, ser också kronan som den sannolikt viktigaste förklaringen till prisskillnaderna, även om man tillägger att det är komplext. Den svenska kronan försvagades mot euron drygt 8% från januari 22 till 23. Eftersom många livsmedel handlas internationellt kan man förvänta sig en större prisuppgång ju mer växelkursen försvagas, skriver han ett mejl till TT. Ja. Men det förklarar inte riktigt allt. Konkurrensverket har tidigare pekat på att den svenska dagligvaruhandeln är koncentrerad till ett fåtal aktörer. Alltså. Vilket ökar risken för sämre konkurrens. Då blir det enklare att höja priset. Mm. Ja, det är ju det. Alltså. Man kan väl säga så här att 8% är ju inte riktigt 20%. Det är lite mer än hälften bara, eller kanske till och med lite mindre än hälften. Mm. Ja, vad är det här för något egentligen? Mm. Det är ju inte ens huvudsaken alltså. Nej. Ja, nej, ja. Finns det någon förening där? Icke-annars förening kanske, jag vet inte. Jag vet faktiskt inte. Ja, det var någon glassgubbe som startade där, tror jag. Låg lite tanke bakom det där helt enkelt. Ja, ja, man skulle bedöma att det tidigare under 22 fanns ett inhemskt prispåslag på inflationen. Jaha. Ja, exakt hur den här inflationen skapar prisökning, den är ju, det är ju liksom en okänd, det är ju lite grann den här säcken mellan produktionsledet och konsumtionsledet, det pyser och frustrar och så, men det är liksom ingen som har någon riktigt bra modell för att förklara hur det här går till alltså. Varför ökar priset? Det kommer ut mera pengar på eller i ekonomin alltså, och då åker priserna upp. Jaha, vad konstigt. Och det är inte så att handlarna, som vi har sagt nu 10 000 gånger, om de kunde ta hur mycket som helst, så skulle de inte göra det. Utan det är ju en stilla patriotism som ligger till grund för allt det här som vanligt. Ja, och sådana där grejer. Jag undrar om det är folkbildning där också. Att människor ska reagera, människor ska tänka efter. Ja, fast det kanske inte reagerar så i affekt då. Utan mer kyligt. Mm. Artigt, kallt. Mm. Mm. Ja, man vet ju inte. Sådär.
Ja. Det där är annorlunda numera. Och SD pressar regeringen om hatbrott mot svenskar. Jaha. Och finns det då definierat vad är en svensk då? När börjar en svensk och när slutar någon vara svensk? Kan man bli svensk? Kan man sluta vara svensk? Jag vet inte. Hatbrott. När börjar någon att hata? När slutar någon att hata? Vad är hat för någonting? Det är konstigt. Vilka begrepp alltså. Man undrar ju egentligen hur det är med syftet bakom det här. Ja, det är konstigt alltså. Ja. Etniska svenskar utsätts för brott på grund av deras nationalitet. Och ja. Men att gärningsmännen trots detta inte kan dömas för hatbrott i nuläget. Ja. Men det kan man ju säga är lite så här piffigt. För det här med hatbrott. Som sagt, är det någonting som är rimligt överhuvudtaget? Att göra sig till tolk för en annan människas känslomässiga upplevelse. Är det verkligen så? Nej, det vet inte jag, men jag tror faktiskt. Ja. Andersson konstaterar mycket intellektuellt att ingen i Sverige någonsin har dömts för hatbrott mot svenskar, trots att svenskfientligheten är mycket utbredd och att svenska ungdomar i många städer och skolor idag är minoritet. Ja, det där är ju konstigt. Svenskfientliga budskap. Vad är det som är svensk då? Är det den bottenlösa dumheten kanske som är det mest karaktäriserande draget? Det kan inte vara det minst karaktäriserande draget i alla fall. Det tror inte jag på. Jag tror inte det är så att vi bestämmer oss utom de människor som har så att säga hajat det här inne, som ja, sitter på den här spets idén om att ja, vi har nog någonting att göra med den djupa staten i alla fall liksom. Men om i de breda lagren, när man inte tycker att djupa staten är ett intressant begrepp att diskutera, ja, där är det förmodligen lite annorlunda förutsättningar i den meningen alltså. Ja, det kan man nog säga, ja. Ja, det där är underligt alltså, faktiskt. Man blir ju lite förvånad nästan över att ja, det ska behöva gå så här långt alltså. Ja, det där är ja, någonting som kommer att komma nu. Den här självbildsrevisionen, den inkluderar en hel del saker som människor inte vill att den ska revidera. Det är liksom det som är själva poängen alltså. Ja, det är så alltså. Det blir inte roligt överallt och ja, det är många, många människor nu som tycker att det håller på att bli helt otroligt mörkt alltså. Ja. Och trollen gör sådana här försök. Det är roligt att se att vi inte ens kan hålla sams. Nej. Det är ju det. Att det inte handlar om att hålla sams. Det handlar inte alls om det. Det handlar om upplysning till ledning. Vidare upplysning och ledning. Ja. Men det fattar inte trollen. Eller vill de göra gällande att de tror att vi inte fattar det? Det vet jag inte. Men som sagt. Ja. Speciellt i alla fall. Och ja, det här med Ungern och med Turkiet och ja, nu tycker Ungern då att man vill veta vem som sprängde Nord Stream och varför. Och FN bör tillhandahålla ett ramverk för att utreda förårets attack mot Nord Streams gasledningar
Och det säger Ungerns utrikesminister Peter Ciarto. Och han kallade händelsen skandaliskt. Ja, och så att Budapest ville gå till botten med det där alltså. Ja, man måste ju ändå säga att det där har ju rätt så stark geopolitisk signifikans. Och då kanske det är bra att reda ut grunderna till det där. Och Sverige har ju gjort en utredning, men den vill de inte tala om innehållet i. Det här är ju samtidigt då som Ericsson ska avveckla nu alltså. 8500 personer. Det är alla som jobbar i Sverige på Ericsson kanske. Typ så där nästan. Jag vet inte. Det måste vara några övergångar och sådana grejer. Jag vet inte. Speciellt alltså. Undrar om de ska stycka upp Ericsson. Jag vet inte det heller faktiskt. Ja. Det där är i alla fall anmärkningsvärt nu. Det är stora grejer. Det går inte så mycket större än det är. Det gör det inte. Det går bara mer känsloskapande. Och det verkar väl inte vara glädje va, som kommer att skapa de största förändringarna. Men befolkningen måste upp på tå. Och som sagt, vi har hyllat den lite grann om det här med corner. The corner moment liksom. Vi får väl se vad det blir. Ja. Det här är ja. Ungerns idé nu i FN. FN, ja. Överstatlig organisation, EU. Överstatlig organisation, NATO. Överstatlig organisation. Överstatliga organisationer verkar per funktionsmässig definition för enskilt kontrollerade vinstmaximeringsintressen. Men det är inte så många meningar egentligen man behöver. Man kan skriva upp dem på papper och så kan man sitta så här. Så får man ju in hela bilden där tycker jag faktiskt. Ja. Och det är ju lite sådär speciellt kan man väl påstå utan vidare. Och det här med Ericsson Report där, Michael Ray Curry och så. Det smittar ju av sin massa sammanhang och utvecklingsriktningar. Det är en hel skock med grejer där alltså. Och det kan man ju undra då kanske hur det kommer sig att det liksom läggs där just. Man kanske gör den bedömningen att vi sköter så att säga det här i den meningen här då. Faktiskt alltså. Det är många inblandade i det här alltså. Väldigt, väldigt många. Många företag. Många globalistföretag. Har de varit bussiga då, Ericsson och Investor och släppt in de andra bara, eller? Gratis? Inte tjäna på ett? Skulle aldrig tro att de skulle bli huggna i ryggen av någon annan. För de skulle aldrig göra så själva. Har aldrig gjort det. Någonsin ens. Ja, de andra delägarna i Ericsson förutom Kryger, de var precis bara lojala mot Kryger allihopa. Ja, men så var det nog faktiskt. Det var ju... Ja. Det är ju märkligt alltså att det kommer fram alltså i Arizona där och för sig gått en massa konstiga saker. Jättekonstigt. Sinaloa-kartellen och sådär. Och, men att det verkligen kan vara så utan underrättelsetjänsternas benägna bistånd, det är ju väldigt märkligt. För de är väl inte inblandade? De har ju visserligen gått fast några gånger sådär med typ när Iran-Contras-affären och Oliver North och sådana där grejer. Men ja,
Och de behöver inga slashpengar, alltså så här slaskfonder som är belägna i skatteparadis, så behöver de inga. Svenska polisen har inga sådana i alla fall, helt säkert. Utan de har alltid betalat informatörerna med lönespäss. Till skattemyndigheten. Eller? Kanske? Jaha, det är så. Ja, jag vet inte. Men det kanske är okej, alltså. Det kanske är okej, jag vet inte. Sådär, alltså. Ja. Udda är det i alla fall. Och tullen verkar ju ha börjat jobba ordentligt, alltså, samtidigt. Det är väldigt konstigt. Det är precis som det här informationshanteringsövertaget har förändrats på något vis. Och inte nyss, utan för länge sedan. Och sen har det arbetats vidare med den här folkbildningen, upplysningen till ledning, till vidare upplysning och ledning hela tiden. Små tuggor av elefanten. Ja, det där är ju nästan märkligt, alltså. Och tänk vad konstigt med det här med narkotikan. När man tittar på Hollywoodfilmer och sådär. Är inte märkligt. Det är ju nästan alltid samma, så att säga, setup, eller vad man ska säga. Eller uppsättning då. När de gör affärerna. Det är ju på hotell alltid. Ja. De är ju, hotell är ju ofta insynsskyddade. Så det är en viss anonymitet inbyggd i det där. Det är det ju. Märkligt, alltså. Och tänk att varken hotellägare, telekomägare eller de som har kontroll över telekominfrastrukturen och så här, eller marknadsoperatörer på narkotikamarknaden då högt upp då kom på att det skulle vara kanske bra att kunna kontrollera hotellen, alltså hotellrummen och sådär. Alltså, om inte annat så är ju hållhagsbusiness, det fungerar ju alltid. Och sen är det någonting som sker som inte behöver vara som man hade tänkt sig, då kan man ju åtgärda det på ett enkelt sätt, liksom. Man kan nästan säga att den där typen av verksamhet är, ja, det är lite som det där med pedogrejerna, alltså. Det är också märkligt nog underrättelsetjänsterna som står för den bärande delen i det här. Och en statsapparat som bygger till så uteslutande delar på kontroll, alltså. Då är hållhakarna jätteviktiga, alltså. Vi har ju anfört det här under väldigt lång tid, det här med ja, de här hotellen, och vi tycker ju att den är så festlig, den här konstellationen som finns då i det bolaget med Vimal Kovacs och Storstalin och Wallenberg-familjen. Det måste ju vara toppen. Ja. Wallenberg måste ju älska att bli hopkladdad med småhandlarbusiness. Man måste ju ändå säga, när man utgör fokus för Kinas uttalande om den senaste tidens tråkigheter. Kanske inte det där det man vill kladda med, va? Det måste vara ganska ofrivilligt nästan, va? Lite i alla fall. Ja, jag vet ju inte, alltså. Ja, ja. Undrar om det kan vara satt i system det här med att narkotika, vapen och sexhandel nu helt plötsligt är någonting som förekom på hotellen och det har tagits över av kriminella, alltså. Nu är vi inte riktigt säkra på det. Narkotika är inte det kriminella. Narkotikahandel är väl kriminellt och vapenhandel är väl kriminellt och sexhandel, det är väl har tagits över av kriminella. Hotellen har tagits över, alltså. Och de som, det är bara de hotellen och det är inga andra hotell som är så. Och de här skulle aldrig komma på att
man skulle ta de stora hotellkedjorna naturligtvis, så förankrar man det här på ett sätt som att, och kör det på ett sätt så att säga, som håller sträck på lång hållbarhet då. Mm. Med allt vad det innebär. Man kom aldrig på det helt enkelt. Det var ju för jävligt alltså. Ja, ja. Storstalin och Vimal och Wallenberg har ju bolag ihop då, va? Och öppen sexhandel, organiserade knarkcentraler och vapengömmer på hotellrum avslöjar nu SVT på, förekom på flera hotell i Stockholm. Och de låter brottsligheten pågå i sina lokaler och vägrar att samarbeta med polis. Ja, jag vet inte. Och det handlar om ekonomi, att man tjänar pengar på verksamheten som bedrivs där, säger Linda Törngren, chef för polisens människohandelssektion alltså. Ja, det är konstigt. SVT Nyheter Stockholm har genom en rad poliskällor och dokument från domstolar identifierat flera hotell som systematiskt används för kriminella ändamål under lång tid. Gemensam nämnare för värdor då, är att hotellen ofta är obemannade, något som de kriminella utnyttjar. Och naturligtvis finns det ingen kameraövervakning överhuvudtaget. Ja. Vad ska man säga? Ja, det kan ju inte vara satt i system, för då skulle ju någon ha sagt något. Det är ju helt självklart alltså. Eller så är det ju lite värre än så alltså. Mm. De var väl inte så högt ansedda de här fittpoliserna va? Sedlighetsroten. Nej. De var ju inte det. Men nog fan gick det till sig på hotellen redan då. Jo, var det inte redan då alltså? Jag vet inte. Mm. Ja, det är så dumt så det liknar ingenting alltså. Ja, och det här med ett expertvittne som avslöjar att Arizonas delstatsguvernör alltså, Katie Hobbs, tvättar pengar och för att kunna rigga de här valen. Mm. Ja, jag vet inte. Det är ju jättemärkligt alltså. Och det är Sinaloa-kartellerna då som är här i farten alltså. Ja, det är ju väldigt märkligt alltså. Tänk om det stämmer till minsta del det där. Men då är det ju bara där alltså. Det är inte här. Så är det ju inte. Nej. Nej. Ja, vad ska man säga egentligen? Vad ska man säga? Ja, hur länge har det hållit på då, tror jag? Ja, det kan man ju... Mm. Faktiskt alltså. De här tvättmaskinerna, har de använts under Obama, under Clinton, under Bush? Mm. De som motverkar den djupa staten upptäckte aldrig det här någonsin. Nej. Eller? Ja. Och när Sinaloa-kartellen i spanska Cartel de Sinaloa då, även känd som CDS, Gassman, Zambada och organisationen Stilla Havskarellen, Federationen eller Blodsalliansen, ett stort internationellt organiserat brottssyndikat som är specialiserat på illegal narkotikahandel och penningtvätt. Och det etablerades i Mexiko under slutet av 80-talet och som ett av ett antal underordnade marknader som verkar under en föregångarorganisation känd som Guadalajara Hara kanske, kartellen, och den leds för närvarande av Ismael Zambada Garcia och är baserad i staden Culiacán, Sinaloa då. Och det var den här som Guzman förestod då en bra stund där alltså. Mm. Ja, jag vet inte. Och den är jättestor och jätterik och sådär. Mm. Sverige har väl aldrig haft med det. Han är Gustafsson. Han är inblandad i någon knarksvagn. Det är väl inte Gustman va?
Det är väl Chapo då? Eller det är Guzman som är Chapo, ja. Men vad heter den andra då? Escobar, va? Just det, så sålde telefoner också. Avlyssningssäkra. Inget jag till gubbar där eller heller, nej. Det är så mycket teatergubbar som faktiskt är jättetydligt att det är gjort för att upptäcka sig, det är en teatergubbe. Till och med. Det är folkbildning. Det kan man säga alltså. Och när Katie Hobbs då, senatorn Kirsten Sinema och talmannen i huset där då, i delstaten, och kongressledamöter, poliser, domare. Alltihopa verkar jättekorrumperat. Konstigt alltså. Grovt. Mycket värre än vad vi tänkt oss. Undrar om det finns några narkotikapengar i cirkulation i Sverige. Ja. Kanske det gör det. Ja. Ja, man vet ju inte. Det är konstigt i alla fall. Ja, och ja, som sagt, ja, 27 februari, nära 9 ton kokain beslagtaget, ja. Ja, förr var det i alla fall lätt att överskatta ambitionsnivån hos den svenska tullkriminalen, sa de initierade. Det fanns utvecklingspotential, sa ledarskapsutvecklaren i frågan. Och så kan det ju vara alltså. Ja. Och det fanns ingen telekominfrastruktur som kunde ha exponerat det här för länge sedan. Och varit ärlig mot befolkningen i USA. Ja. Geofencing liksom. Ja. Men de talade om det direkt för narkotikahandlarna. Eller hur gick det till liksom? De såg inte bara till att städet satt lite hårdare kanske. Kan det vara så? Kan man kanske tänka sig. Ja. Det är nog egennyttan kanske som har fått styra där, tror jag. Alltså. Ja. Det kanske är en rysk påverkanskampanj alltihopa. Man vet ju inte. Faktiskt. Nej. 9 ton, ja. Ja, det är ju liksom inte som förr. Nej. Det kanske bara blir värre nu alltså. Kan det vara så? Ja, jag tror det. Jag tror faktiskt det. Mutåtalad fick fördelar av kommunen Calcutta givetvis då. Och företaget tog mest betalt, men kommunjobben bara rullade in ändå alltså. Och visar sig då i Sundsvalls tidningar, de avslöjar då att bolagets ägare är mutåtalad i den så kallade skifärvan, tänka sig. Men det är väl ändå inte så att det här är någon form av stingoperation. Ja, det här med brottsprovokationer är ju inte tillåtet i Sverige, det är ju inte det. Fast frågan är vad som gäller då med hans strömmar där. Hur funkar det där egentligen med, hur funkar det med högsta domstolen om det skulle vara så här krigsdelegationstillstånd? Ja, man ska skicka sina nomineringar till kungen. Jag vill ha en serafimerorden. Det är bara gangsters och dårar som har fått en sån vill jag ha. Jag är tacksamt emot nomineringar. Eller jag. Det gör de ju. Om inte annat får vi se vad det är värt. Om någon menar allvar med någonting. Det är konstigt det här med krigsdelegationen i det här läget. Det där är speciellt alltså. Undrar om någon har tänkt här. Ja, det där med ordnar är inte särskilt viktigt på det viset, men
Hur ska man tala om det? Hur ska man kommunicera informationen om man inte kan säga den rakt ut? För då mister den all sin effekt. Den här aha-upplevelsen, epifanes, ögonblicket. Märkligt. Ja. Och den här korruptionen liksom. Nu är det liksom ännu djupare med skifer. Nu kommer det lager på lager på lager här. Det är ju mycket märkligt alltså. Reagerar Sundsvalls befolkning? Nej, det gör de inte. Det gör de inte. De känner tomhet. Oro. Mörker. Osäkerhet alltså. Ja. De vet inte vad som komma skall. Ja. Av flera leverantörer visade sig att den dyraste anbudslämnaren fick mest uppdrag av kommunen. Varför är oklart? Och så här går den här artikeln på då. Och det är så dumt så det liknar ingenting. Nej. Men folk har inte, de engagerar sig inte för det. De skiter i det än så länge. Hur ska man få upp dem på tå? Bara om individen utvecklas kan samhället utvecklas. Och den här utvecklingsnivån på samhället, den duger ju inte uppenbart. Den är ju lätt hit. Ja, det går inte. Det måste bli bättre. Punkt jävla slut. Konstigt det där alltså. Och nu är Sundsvall då på grund av avtalsbrott i de här sammanhangen då med upphandlingar och så grejer, de är i princip skadeståndsskyldig nu alltså. De har varit så jävla korrumperade alltså. Så de är skadeståndsskyldiga till de andra konkurrerande parterna. Jaha. Ja, man kan ju nästan säga att kommunledningen skulle ha varsin Serafimråden. Ja. Var det inte något förresten nog med den här notin, ja? Ja, ja, ja. Wallenberg umgicks han med Overkung, ringde till Torsten av Kronan, blev tunga. Ja, just det. Så var det ju. Sen blev han med Hajben en timme. Vänskapen kröntes logiskt nog med Serafimen. Ja, det är makalöst helt enkelt. Alltså det är svenskt och man kan väl nästan säga då i de här sammanhangen att ja, man kan ju liksom till exempel det här med ja, Storstalin har ju hotell där. Det är där de har fått namnet då. Och ja, vad ska man säga egentligen? Det är ju lite sådär udda nästan att det ändå lever kvar. Att det inte bara liksom slagit stopp då. Det är konstigt. Men det beror naturligtvis på att det här sitter ännu djupare. Det är ännu värre. Hela tiden. Det är där det kommer alltså. Och André Oscar Wallenberg kom ju där. Han som grundade Enskilda Banken. Han börjar ju där. Sin karriär skulle man kunna säga. Ja, efter han hade gjort lite militär verksamhet så. Och Storstadens hotell finns det. Vimal Kovacs, han får väl representeras av den kurdiska räven då eller motsvarande. I de här sammanhangen. Helhet i fall, det heter nästan det där. Ja, man vet ju inte. Speciellt alltså. Jaha, och vad ska vi säga? Den humanitära stormakten och nu finns det en lång lista på vapen som man ska skicka till Ukraina. Ja.
som sagt, det där är ju inte så mycket ord om längre faktiskt. Det är det ju inte. Nej. Det är ju så bara. Mm. Och Hunter Bidens gamla affärspartner samarbetar med republikanernas utredningar eller utredare. Mm. Konstigt. Märkligt. Undrar om de redan är klara då eller? Ja, jag vet ju inte. Mm. Ja, demokraternas president Joe Bidens försvarsdepartement har tappat bort kontrollen över svindlande 220 miljarder dollar i militär utrustning. Vet inte riktigt var de är någonstans. Ja. Jag vet inte. Vad kan det vara meningen med det där, tror jag? Är det bra att göra så? Eller är det någonting dåligt? Det är nog någonting dåligt. Ja. Ska man, behövde man ens ha dem om man inte har dem längre? Behövde man ha dem från början då, eller? Mm. Kanske inte behövde dem alls, nej. Men det kanske var så, ja. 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 Och Lavrov säger dessutom numera att Ryssland kommer inte längre att förlita sig på någon när det gäller att skapa gynnsamma yttre villkor för utvecklingen av landet. Ja, faktiskt i nyligen för ett par år sedan bestämde själva de yttre förutsättningarna som vi behöver för utvecklingen, inte av oss utan av västerländska minoriteter. Det så kallade, den så kallade gyllene miljarden som främjar alla sina utrikespolitiska initiativ med det enda syftet att göra det så att hela världen lever efter reglerna som gör att den gyllene miljarden kan fortsätta kolonialpolitik och leva på andras bekostnad. Därför kommer vi inte längre att förlita oss på någon när det gäller att skapa yttre förutsättningar för den utveckling som vi behöver, säger han. Mm. Verkar liksom gå igen här hela tiden. Är inte det konstigt? Och så går det ihop då med monetärmekaniken, den geopolitiska utvecklingen och sen det här med den emotionella självförståelsen. Alltså. Självbildsrevisionen. Mm. Jag vet inte fan, alltså, det kan vara tillfälligheter alltihop. Ja, faktiskt alltså. Mm. Jaha. Och ja... Vad ska vi säga egentligen om andra länder? Egentligen så ska man ju inte... Man kan förklara mekanismerna, rörelserna, utvecklingarna och sådär. Men synpunkter är ju egentligen lite meningslösa eftersom det är och förblir upp till befolkningarna i respektive land att hantera sin egen situation. Mm. Sen kan man ju säga att eftersom vi har suttit inlåsta på fasta paviljongen hur länge som helst. Alltså. Mm. Mm. Vi får väl visa vad vi går för på det sätt vi kan helt enkelt. Ja. Och Marjorie Taylor Greene säger att USA för närvarande går mot en nationell skilsmässa. Ja. Och ja, kanske kan det bli inbördeskrig. Vi har ju sagt det, men det tror vi inte på riktigt. För att däremellan kommer fastan, liksom. Mm. Ja. Så är det ju. Militären, alltså. Mm. Ja, som sagt, vi får väl se hur mycket som behövs alltså. Det är bara att konstatera det. Och att George Bush supportar amerikansk inblandning i Ukraina, det är väl kanske är inte någonting som man behöver skriva till morsan om längre. Nej, nej. Och det här med hur Biden utvecklar situationen i Afghanistan. Men det är bara slump, alltså det är ingenting planerat i något som helst sammanhang. Det är bara att konstatera alltså. Ja. Ja. Och det här med att covid har skapat sitt labb.
Att Wallenberg flyger ut och in och hämtar labbutrustning. Det är inget konstigt heller. Guldbroar tänker vi liksom. Svenska Dagbladet. Konstigt. Udda grejer alltså. Rekordmånga konkurser under 23. Alltså företag inom detaljhandeln är bland de som drabbas hårdast av konkurserna hittills i år. Antalet konkurser i Sverige ligger i januari på de högsta siffrorna på 10 år. Allra värst drabbade i detaljhandeln och transportsektorn. Ja, det här med den det där tillväxten, alltså den realekonomiska värdeförädlingens tillväxt på en ändlig planet. Det är konstigt att det ska vara så svårt att förstå. Ja, som sagt, det är bara att mala på här alltså. Och Sundsvalls tidning hade om ja, det var bara döden som kunde skilja den ifrån skulderna. Ja. Och det är naturligtvis ingen som reagerar på det liksom. Sen att alla, ju längre systemet håller, desto mer blir det allt färre. Så blir allt rikare på allt fler människors bekostnad. Så att alla och till slut blir en kvar. Alltså. Och alla andra kommer finnas hos kronofogden. Och då kan de lika bara dö. Alltså. Det är ungefär på, eller exakt på den intellektuella nivån. Här har vi den mycket märkliga tilldragelsen. Vad kan det bli? Det är bara att jobba av. Nej, men det finns inga jobb. Ingen har några jobb. Men nej, det är, vill inte ändra liksom. Ja, och vi får väl se vad det blir av ett, helt enkelt. Och svenska företag ska få tillgång till nästa generations dator, en kvantdator med beräkningskraft som är helt överlägsen dagens bästa superdatorer. Komplexa system som nu tar flera år kan då lösas på sekunder alltså. Undrar om den här filmen, War Games, kom före eller efter kvantdatorn? Ja, kan man tänka. Ja, Svenska Spel kanske vill ha en sån, man vet ju inte. Ja. Och den amerikanska kongressen är helt utom kontroll för den djupa staten nu. Tänk att det spelade så stor roll. Tänk att det faktiskt måste vara så att Donald Trump lät Joe Biden bli president. Ja. Men Biden kommer inte vara resident. Han är inte president, han är resident. Ja. Och är det en stingoperationsbaserad folkbildning som bedrivs här nu? Ja. Då är det nog så att man ska skicka de här förslagen på de här nomineringarna på att få medalj. Jag tror man ska skicka dem till kungen då faktiskt. Det verkar ligga i linje med det här. Och som sagt, jag tappade bort med det där lite grann alltså. Det där med hovrätten då? Om man har sån här krigsdelegation, man drar ner de här 349 till något mycket, mycket, mycket mindre. Ja. Gör man med hovrätten då? Kanske det också på samma sätt. Ja. Kan det vara så? Det verkar i vart fall inte vara helt orimligt. Det är helt säkert så att det ska inte vara en massa långbänkar i de där lägena. Då är det så att säga skarpt läge, då skjuter man direkt alltså. Ja, man. Då kan man nog få en prejudicerande effekt på mycket mindre administrativt arbete. Skulle man kunna tänka sig också. Ja, man vet ju inte hur de har tänkt där. Nej. Ja. Det är märkligt alltså. Hur mycket som händer samtidigt alltså.
Och Ukraina tiger pengar från USA. Och, ja. Det där är ju jättekonstigt alltså. Det verkar som att de måste ställa sig upp den amerikanska befolkningen och säga, nej men skit i de där jävla dårarna. De får sköta sitt liksom, så sköter vi vårt. Det är den amerikanska befolkningen som måste vakna och sätta stopp för hökeriet inom den amerikanska statsförvaltningen. Och då för att kunna göra det så måste korruptionen exponeras. Och så måste det göras på djupet. Så det fanns aldrig någon möjlighet överhuvudtaget i de här idéerna om att då nackar vi Hillary, hon är redan hängd på Gitmo. Även om så skulle vara fallet får det aldrig bli så att ja, det var skönt liksom. Då är det över, då kan vi återgå till det vanliga. För så kommer det aldrig bli. Och det ska inte bli så heller. Det är själva poängen med det folkbildningsprojektet alltså. Och i Tyskland börjar man protestera mot att sända vapen till Ukraina nu. Alltså. För det handlar ju om att ja, NATO ska innehålla Tyskland nere så att Ryssland kan hålla sig ute. Alltså. Mm. Det är ju själva NATO-doktrinen. Ja, och nu börjar man protestera mot det här. Alltså. Ja. Ja, vem det är som har sprängt Nord Stream där? Ja. Donald Trump, han fick frågan här om det var Biden som såg till att spränga Nord Stream. Ja. Kanske det. Säger han då. Ja, det kan vara USA eller Ukraina eller ett tredje land kanske. Ja. Ja, men en sak så var Donald Trump säker på det. I alla fall att det är Ryssland som sprängde sin egen pipeline här. Ja. Ja. Och att Zelensky skulle kontrollera Biden. Säger Trump. Ja, det är mycket optik här nu alltså. Ja. Och det bygger ju på att man ska då förgöra hela den djupa staten alltså. Det inkluderar alltså en upplyst och medveten befolkning alltså. Och vi vet ju att 90-95% av människorna utan i hela världen vill ha fred. De vill inte delta i krig alltså. Det är bara så. Man får liksom vara rätt skev för man ska tycka att det är jättebra alltså, med krig. Faktiskt. Ja. Och ja, jag vet inte heller. Alltså det här med laptopen och Durham och Jack Smiths undersökning och så vidare. Alltså åklagarna i Delaware. Och, vad kan det här ta vägen alltså? Ja. Konstigt alltså. Det går hela tiden åt samma konstiga givna riktning alltså. Det går liksom inte över. Det tuggar på. Ja, hela tiden. Ja. Det är ju mycket speciellt alltså. Det får man nog säga när det kommer dit hän som det har kommit nu alltså. Ja. Är det här ett folkbildningsprojekt? Eller är allting bara slumpens skördar? Hur kan det ens vara? Ja, hur kan det vara? Man upptäckte kanske korruptionen, men man själv var så korrumperad som man beslöt sig för att kapa korruptionen på något vis, ta över den själv alltså. Eller? De var inte vänstermaximerade, men de... Ja, jag vet inte. Hur kan det vara egentligen? Om man följer den logiska kedjan till saklig grund här. Ja, det är väldigt svårt att förstå alltså. Ja. Ja, som sagt, det är ju lite udda. Och det här med Vitryssland och Lukashenko. Han var väl, hade inte han ihop det med Urban Alin om någonting också? Var det inte
Var det inte någon konstig uranaffär där? Var det inte det? Jo, det var det, va? Och var det inte några jävla bilder där också i de här sammanhangen? Så var det någon jävla fest, eller var det? Ja, det där är ju udda, alltså. Han hade väl någon politisk sekreterare, då hade inte det eller sådär. Som hade något projekt där också. Ja, någon Balkandonnarna, va? Hon bor i Sverige också. Just det, så var det, ja. Saab är redo att anpassa sig om Sverige ska skicka Gripen till Ukraina. Ja. Vi står alltid redo att möta upp efterfrågan som finns. Ja. Jag vet inte. Sverige, Sverige. Fosterland. Ack, så bedrövlig hon har blivit. Hon. Skökan Svea. Ja. Som sagt. Och Vita huset vill inte kännas vid någon labbläcketeori här, alltså, för covid. Det där är ju konstigt, alltså. Ja. Årlig influensa, kräksjuka samma vecka varje år. Ja, konstigt det där också. Hur det kan bli så egentligen. Ja. Faktiskt, alltså. Och det här med situationen i Ukraina, Shoigu, han verkar tycka liksom att allt är i sin ordning och så vidare. Det är ju konstigt. Väldigt märkligt, alltså. Ja, Ryssland skickade in trupper till Ukraina den 4 februari 22 med hänvisning till behovet att skydda folk i Donbass-republikerna och Kievs misslyckande med att genomföra Minsk-avtalen 2014-15. Ukraina, liksom dess anhängare i väst, anser att offensiven är helt oprovocerad, alltså. Ja. Ryssland har upprepade gånger uppmanat västerländska stater att sluta pumpa upp Ukraina med vapen och hävdar att det kontinuerliga flödet av vapen bara kommer att förlänga konflikten snarare än ändra det slutliga resultat. Kiev och sin sida har upprepade gånger krävt mer och längre räckvidd på vapnen från sina västerländska stödjare och insisterar på att sådana system behövs för att driva ut ryska trupper från territorier som Ukraina. Hävdar som sina egna. Ja, det kan man ju vara helt säker på, att börjar de ställa upp system som når in i Ryssland så kommer de här bekämpas pronto. Så är det ju också. Det är liksom ingen diskussion. Ja. Och Elon Musk får konkurrens av Kina i rymden då. Det kan man ju tycka är Och Ungern verkar dröja lite i fråga om det här med NATO-medlemskapet för svensk vidkommande. Fanns det inte någon gammal bibel där i de sammanhangen också? Någon djävulsbibel kanske? Eller? Var det rätt, ja? Ja, jag vet inte. Det går mycket snack nu och många saker, alltså. Och det här med 2030 och läskiga bananerna. VF och Schwabben med rymddräkten och sådär. Som sagt, och plötsligt finns den viktiga metallen överallt, alltså. Restprodukterna från kopparutvinning. Farlig koppargruva finns, har någon kobolt liggande i högarna. Jag vet inte, det finns ju mycket i alla fall. Ja, man vet ju inte riktigt, alltså. Ja, som sagt, det är mycket speciellt, alltså. Ja.
man får nästan liksom oroskänslor över att det går så när det blir så här öppet. Tycker du skulle ha liksom slagit igenom? Det är lite förundran över när man ser människor eller hör människor prata över hur frånvänt det är från allting som sker i verkligheten just nu. Man kan ju tycka att just nu av alla tillfällen borde väl ändå vara lite angeläget att vara insatt i vad som sker i omvärlden. Nej, det där är konstigt alltså, kan jag tycka verkligen alltså. Ja, och som sagt, Disney, symboler, symbolik. Rökstenen är väl en symbol, kan man ju säga. Den förtjänstfulla serien där. Tänk vad lustigt, nu är vi nere på Arius. Arianska krigen. Om man inte orkar googla kan man bara ta de här orden och så kan man ju liksom sätta in ordet i sökrutan på bloggen, så får man säkert upp ett antal artiklar. I det här sammanhanget med Arius där, så då är det ju när man legaliserade kristendomen där 313 efter Kristus, och sen kanske mer specifikt då synoden i Nicaea i 325 efter Kristus är ju ganska viktig då. Arius hävdade ju att Jesus var ju en produkt av Gud, alltså av alltet. Som vilken annan människa som helst, där skete sig. Då blev det inte mycket till maktverktyg av det där, om man skulle hålla på med det som inom kristendomen, så det gick helt enkelt inte. Vad sa han, Leon X, vad sa han på med det? Han hade stor nytta av den där myten om Jesus, vad sa han? Sådär, ja. Sen den här heliga trefaldigheten, alltså. Inte nog med att Jesus var på något vis över då, upphöjd över resten av mänskligheten på något vis, alltså. Inte nog med det, alltså. Sen kom den heliga ande in i bilden så här. Det var inte så att det, man grävde ner evangelier där då. Ja, det havsrullarna. Det gjorde man utan anledning just så där. Så skulle inte grävas ner, och skulle ju förstöras. Man tänkte inte alls använda det som maktmedel. Nej, naturligtvis inte. Det är såklart inte det. Ja, faktiskt alltså. Men som sagt, huruvida det är en religiös anmodan som lyfts på slutet av det här klippet och rökstenen vemod, alltså vejsamma heliga ande. Jag vet inte. Det är väl naturligtvis så. Det får man ju acceptera också. Att det tar inte 5 minuter att spanta om den mentala inredningen i skallen på folk här. Det är inte gjort på en pissekvart. Nej, det gör det ju inte. Så visst, visst. Och det har jag ju sagt många gånger, vill jag ju minnas i alla fall, att det är inget ont i religionen på det sättet, bara det har missbrukats på ett sätt som kanske inte har varit så helt lämpligt för utvecklingen av det allmänna medvetandet, om vi säger. Men det kanske är lite grann som med guld där. Det kan man nästan säga, tror jag. Det är många gamla föreställningar som inte tvättas ur så enkelt, att man måste ta lite av det onda med det goda. Sen får man förvalta det här naturligtvis över tid, alltså.
Inte göra avkall på målsättningen det allra minsta, men ta sig så att säga rakaste väg, rakast möjliga väg alltså. Så kan det ju vara, ja. Eller rättare sagt, så är det. Ja, det är helt säkert. Jaha, och det här med failed state då. Hur är det till exempel om Sverige har krigskabinett? Eller en sån här... konstig minister. Jag vet inte hur man ska säga egentligen. Jag övar inte det så mycket. Ja. Märkligt i alla fall. Ja. Och kongressen i USA beordrar Biden-administrationen att skicka över dokumenten på den här finansieringen då rent specifikt. Liksom, hur det ser ut. För det verkar liksom som att någonstans har de fått influenser av svenska riksrevisionen där när det gäller det här. Ja. Systrarna Enboms pappa där, han har varit en en pappa helt enkelt. Och Nordkorea börjar bullra. Ja, jag vet inte. Faktiskt. Och i Sveriges Radio pratar man om ökad risk för illegalister. De kan uppträda som en svensk. Ja. Vad är det man säger? Vad är meningen med det där? Är det meningen liksom att exponera, skapa optik? Kanske är det här löjligt alltså. Kan det vara det? Och Donald Trump junior, han lägger upp en film med Zelensky där som är, ser ut som väldigt raffig typ alltså. Eller kanske inte så. Är det verkligen möjligt att en sån där figur kan vara president där? Ja, man kan väl säga att när Kolomojski började springa runt och var judenasse. Då var det många som tyckte det var lite tokigt. Ja, var det World Jewish Congress va, tror jag var, som var rätt sura på honom då, tror jag. Sådär alltså. Ja, det är ju lite udda sådär faktiskt. Och Estland har jättemycket vapen och jättemycket. Ja. Ja, den militära bildningsnivån hos befolkningen i gemenen blev i alla fall inte jättemycket bättre av att vi slopade värnplikten. Så mycket kan vi säga i alla fall. Men, nu går det med vilka passekiv-varianter som helst i stort sett. Och det kan man ju tycka är lite tråkigt då, jag vet inte. Ja. Det är faktiskt konstigt alltså. Att det behövde gå så långt alltså. Ja. Och vad ska man säga? När Jeffrey Sachs då framträder då i FNs säkerhetsråd och på videolänk och talar om det här. Hur länge kan man hålla det gömt? Hur länge kan Sverige mörka den här utredningen? Ja, det kan man ju undra. Men utredningen är kanske gjord i grannlaga. Man vet ju inte. Det behöver ju inte vara ett svenskt utredningsdirektiv bakom så att säga. I synnerhet inte om vi skulle ha krigskabinettsstyrning liksom. Någon form. Jag vet inte. Så. Ja. Den hemliga klubbens högsäte Sverige minsann. Det är udda det alltså.
kritiker måste börja säga vad de egentligen tycker. Det gäller bokrecensioner alltså. Inte som de gör annars då alltså. Och varför gör de så där? Annars då då? Vad säger det? Får du folk att reagera? Jag vet inte. Kanske. Wagnergruppens ställning i ryska armén gungar. Legosoldater från Wagnergruppen utanför ett sönderskjutet hus i Solidar i östra Ukraina. Ja, igår var de hjältar, idag en black om foten. Och konflikten mellan den paramilitära organisationen Wagner och ryska arméledningen blir allt tydlig, allt mer tydlighet. Ja, det är ju konstigt. Är det inte lite opraktiskt för ett land att husera en massa legoknäktar som rätt vad det är för sig att ställa till en massa saker? Får de hålla på i goda ro där och planera och träna och grejer och ha sig i länder sådär, så då vet man ju aldrig var det tar vägen riktigt. Är det lämpligt? Jag vet inte om det inte kan ses som samhällsomstörtande verksamhet. Hur är det där egentligen? Ja, men om man nu tar då, om vi tar somalierna till exempel, om de börjar uppträda i uniform och träna ute på Järvafältet och såna här grejer. Ja. Stridubyggelse kanske. Är det okej då? Men att supporta de här jävla legoknäktarna i olika sammanhang, det går bra. Och nu är de helt plötsligt osams då med reguljära verksamheter alltså. Paramilitära organisationen Wagner och ryska arméledningen alltså. Konflikten blir allt tydligare. Konstigt. Jag vet inte om det gick ut. Gick det här kanske ut på att rensa ut den här typen av verksamheter och statuera ett exempel? Det vet man ju inte alltså. Det vet man ju inte. Nej. Faktiskt alltså. Och det här med Ericsson Report och det är ju konstigt alltså. Det här med Noistar och Telecordia och rösträkningsmaskiner och Sinaloa-kartellen och telekommunikation och narkotikatrafficking och övervakning av hotellrum och distributionsleden. Men det spelar ingen roll. Det är inte så. Nej, men då vet vi det i alla fall. Då vet vi det. Sådär. Och glädjande nog så dök en gammal favorit alltså upp. Don Fry helt enkelt. Alltså. Och han tyckte givetvis att det var slut på riktiga karar i hela jävla USA. Han behöver en Putin. Vi behöver en Putin, säger han då. Och, sådär. Och det är typ sådana. Sådär, det här är iskall jävla alltså. Ja, en sån här början på 2000-talets MMA-gubbe. Jävla skön lirare alltså. Och googla gärna, eller sök gärna på grabbhumor i sin yppersta potens. Alltså den här Don Fry mustasch kan man ta. Ken Shamrock Don Fry mustasch kan man slå också. Sådär, så. Då får man en lite så här rolig teater alltså, faktiskt. Helt iskall snubbe alltså. Ja. En riktig grabbig typ alltså. Han är ingenting för RFSL alltså, det kan man säga. Nej. Inte det minsta. Ja, vad ska vi säga med det här med Alhem. Alltså, han tycker det låter märkligt att domen ska överklagas. Så man kan väl säga så här, en sak är ju klar, när Svin-Erik dyker upp, då är det politisering på gång alltså. Av någon form, då är det politisk opinionsbildning. Men det här då, vad är det? Kanske det är så att man ska ha
ett prejudikat på vad som är okej, så det inte blir massa svävande. Kanske är det just nu som det här är möjligt att göra svävande. Det kanske är en avkorrumpering på något vis alltså. Ja, jag vet ju inte. Det är konstigt alltså. Som sagt, ja, vi kommer dö med skulderna här i landet, ja. Även i Sundsvall, ja. Ja. Det får man väl säga är speciellt, alltså. Putin pratar om avnazifiering och... Ja, underlivsporslinet vill ha med Sverige och Finland i NATO. Ja, och så måste tjusiga flyg ju. Vapensvastikor och Sverige, ja, med Wallenberg och ja, kort och gott liksom, ja, det är konstigt alltså. Jag vet inte, Talsa Gabbar tycker det här är konstigt i alla fall, undrar om hon fattar någonting, sitter på och drömmer och så, han ser lite glad ut sådär. Kanske det, jag vet inte, det är återstår att se helt enkelt. Och ja, den här energidepartementets undersökning som går ut i Wall Street Journal och säger att USAs säger att läcka är trolig orsak till coronavirus spridning. Och det här kommer alltså i Dagens Nyheter nu igår. Alltså det är otroligt lätt för många att bomma skogen på grund av träd alltså. Det känns ju nästan lättsinnigt att liksom skita lite i detaljerna för att behålla överblicken då. Man har lite split vision helt enkelt. Man får titta högre uppifrån alltså. Att se runt hörnet är särskilt svårt om man står uppe på huset och tittar runt hörnet. Det är jättelätt liksom. Det är mycket knöligare att stå på gatan och titta runt hörnet. Så är det ju. Ja, och frimurarna i Östersund riskerar att ekonomiskt gå under, stackarna. Ja. Och HD får ju bråda dragar som sagt. Va? De måste ju ta in mycket mer folk. Och det här snipperiet då alltså. Ja. Ja, det är obegripligt egentligen. Men det är jävligt viktigt att det här... Varför har man hållit sig med ett system som möjliggör tolkningar som kan frikänna överhuvudtaget? Varför är det så? Vad har lagstiftarens mening varit i det sammanhanget då? Var tydlig. Klara avgränsningar. Omöjliggöra inkonsekvens. Nej, det är ju inte det. Det har ju varit något annat. Det är ju mycket speciellt alltså. Ja. Det där med JAS-kraschen ja, på sommaren där. Ja. Hur var det där, tror du? När började stalla bara så där. Det är ett instabilt flygplan. Alltså din dator som räknar hela tiden på styr på balansen i den där. Konstigt. Altruism, ja. Osjälviskhet och självuppoffring, omtanke och empati med andra. Jaha, ja. Konstigt alltså. Man kan inte finnas inom nationalekonomisk teori alltså. Det tar ingen hänsyn till altruism. Det finns inte där. Det är alltid det där rational man. Alltså, mer är bättre, egen nytta. Kanske det är ett fel. Ett felaktigt antagande i det här. I den här problemformuleringen. Kanske inte det ska vara så. För då är det ju bästa möjliga så lite begränsningar som möjligt. Om det ska vara så mycket konkurrens som möjligt. Men det vet inte. Kanske inte riktigt sådär. Och sen kommer det upp en massa. Eller någon sån här i...
Ja, man hittar vrakdelar från berömda SS Savanna. Det finns en annan Savanna också. En senare upplaga där på 50-talet. Mm. Första reaktordrivna fartyget. Lustigt nog var det svenskar inbjudna och i de här hemligheterna, till de här hemligheterna. Konstigt som fan alltså. Mm. Jag vet inte. Mycket märkligt alltså. Mm. Ja, det är mycket som händer minsann alltså. Och en ny Palme-dokumentär och Lisbeth Palme kan ha sett Christer Pettersson och alternativrörelsen slå på där med Palme. Ja. Jag undrar om inte alternativrörelsen liksom ja, lite spelad så kan man säga. Som en lergök kanske. Mm. Det blåser ur olika hål till på den där i alla fall. Låter olika ljud sådär. Men undrar om det är någon som stoppar i vinden så att säga, med flit kanske. De kanske inte har förstått det. Eller jag kanske inte förstår så mycket. Nej. Tänkte man kanske inte behöver göra någonting åt det här. Kanske det. Kanske det. Jag vet inte. Ja. Är lite udda faktiskt får man säga. Det är viktigt att inse att Ukraina kan förlora det här kriget, säger den amerikanske statsvetaren Ian Bremmer. Stödet till landet riskerar att minska och om folk tappat ja, förtroende. Och sådär. Ja, är det bra eller dåligt det? Så flaggas liksom för att det är ju nästan slut alltså. Och kungen börjar som sagt dela ut ordnar igen. Kungen slutade dela ut ordnar 75 eftersom systemet ansågs otillständigt. I höst återupptas traditionen och hovet har öppnat för nomineringar på sin hemsida, rapporterar Sveriges Radios Ekot. Initiativet tog bland annat av Andreas Norlén när han var ordförande för konstitutionsutskottet KU. Mm. Socialdemokraterna som låg bakom avskaffandet numera för systemet och vill ha de här ordnarna igen. Men då skulle det ju vara liksom politikerna skulle göra konstigt. Alltså det, ja, Hans Ekström som sitter i KU för partiet menar att det är en ny typ av ordnar. Det är inte bara för att du är generaldirektör som du ska ha en orden. Och som sagt, det är ju något märkligt med det här. Att var inte han ute och åkte också Norlén där i svängen? Försökte inte han hålla på med någon form av förhandlingar? I Turkiet har jag för mig. Mm. Att det var. Mm. Och Magdalena hade vita gymnastikskor en gång. Oh. Ingen jävel vet hon kom ut på den här båten, Kearsarge. Alltså. Oh, jag vet inte. Ja. Och nu ska kungen dela ut det här. Vad har kungen med Norlén att göra egentligen här? Ja, de har i alla fall med varandra att göra när det gäller den här typen av mystiska krigsrelaterade tillstånd och statsledningen. Då kan man säga att då jävlar har de med varandra att göra. Mm. Det där är konstigt alltså. Ja. Ja, det där är speciellt. Mm. Jag skulle vilja veta hur urvalskriterierna ser ut då för det här så småningom. Men jag är säker på att förr eller senare hamnar mellan skål och vägg och då gäller det moderna krigets fundamenta. Då gäller de parametrarna som styr helt enkelt. Ja. Det är så. Det här handlar om folkbildning. Det är helt säkert. Inga som helst tveksamheter i den meningen. Nej. Faktiskt. Ja. Det är inte bara för du är generaldirektör. Nej, kanske snarare borde det väl vara så att det är för att du inte är generaldirektör som du möjligen skulle kunna. Mm. Det är väl så. Ja. Jag vet inte där om
som sagt, det här med krigsdelegation, alltså. Det där är undligt, alltså. Och nationalekonomin som inte tar hänsyn till altruism, alltså allas bästa. Allas bästa som syfte är alltså inget bra. Utan det är den här economic man, alltså. Ja. Mer är bättre. Ja. Det där är liksom speciellt nu. Mycket, mycket speciellt. Tid, alltså. Och vi måste sluta kritisera varandra. Ljus och kärlek åt alla och låta oss alla bli kärleksfulla människor som inte kan tänka en enda negativ tanke. Som vore vi gudomliga ljuskrigare, alltså. Och ja, det låter ju fantastiskt det där, det är Conny som har varit lite spydig då, alltså. Och ja, Paulo Coelho, han säger att det finns inget som är farligt i världen som glad ignorans förklädd som kärlek och fred, alltså. Det är ju lite så, alltså. Och inte så jävla lite heller, utan det är jätteså. Och det får man faktiskt inte glömma bort nu, alltså. Och ja, kinesisk spioneri vid svenska universitet, gängkrig som styrs från utlandet, muslimska brödraskapets påstånda innästling i islamiska förbundet. Den senaste tidens rapportering om detta får Expressens ledarskribent Anna Dahlberg att undra hur infiltrerat Sverige egentligen är. Jag vet inte vad man ska säga. Nu är det ju i alla fall sagt så långt att det verkar ju inte vara den vanliga gängse svenska statsapparaten som bestämmer eller påverkar och styr i någon särskild utsträckning. Nej, det verkar inte vara. Det finns andra grejer hela tiden. Men hade de kunnat existera då? Eller kan det vara så att de är styrda och kontrollerade också då? Ja, verkligen, alltså. Det svenska samhället framstår allt mer som en klaviatur som vem som helst kan sätta sig ner och spela på anonymt. Ja, på söndagens övriga ledarsidor är det spridda skurar apropå att många hyresvärdar tänker behålla elprisstöd själva. Ställer Aftonbladets Anders Lindberg frågan om det är en slump? Sannolikt inte, enligt honom. Kanske handlar det om regeringens värderingar. Ja, regeringens politik räddar just nu vinstmarginalen hos hyresvärdar, elbolag, banker och matjättar samtidigt som vanliga hushåll är på väg mot privatekonomisk katastrof, alltså. I Göteborgsposten efterfrågar Håkan Boström mer granskning av wokeismen som han menar bidrog starkt till populismen som satte Donald Trump till makten i USA. Om det liberala etablissemanget drar med sig vänsterrörelsen vore att lämna woke over till radikalerna, skriver han. Ja, vad konstigt, alltså. Ja, det är nästan som man undrar att det med Greta är konstigt, alltså. Det får man ändå säga, alltså, tycker jag. Och ja, Moderna betalade Fauci $400 miljoner i royalties för covid-vaccinet. Ja, det är ju seriöst, alltså, det måste man ju säga. Jag vet inte, det kan inte bli så mycket bättre, faktiskt. Och ja, så här med dubbletter och allt sånt här, alltså, det blir lite för ja, ovidkommande, alltså, så där kan vi säga. Och ja, vi får väldigt många fina brev, alltså mess och mail, alltså, så där, så det ska vi säga varmt tack, och det är djupt glädjande, alltså. Jättetrevligt. Verkligen tack. Sådär. Och ja. Det är väl. Så att säga, det är inte så lätt att vara troll. Eller, för det, men, och samtidigt måste det finnas några sparringtroll kvar. För det kan inte vara så att det blir tyst. Och så finns det ingenting att läsa för det här som fortfarande inte har fattat.
beslut, då blir de bara ännu mer osäkra. Alltså. Det är ingen lyckad pryl. Alltså. Mm. Det måste finnas uppenbara påverkande krafter i det här. Jaha, och ja, den här dokumentären om frihetsrörelsen, den är väl, ja, det är väl lite som det är nu, alltså. Frihetsrörelsen är som sagt, ja, eller alternativrörelsen då, man kallar det för då. Mm. Och lite så, va. Men det är som sagt, vad de förstår och inte förstår, det är väl, kan vi ju så att säga låta vara osagt så länge. Ja. Och ja, vad ska vi säga? Magdalena uttalar sig om Rysslands brutala anfallskrig mot Ukraina. Ett år av helvete för ukrainska folket. Ikväll talar jag på en demonstration på Sergels torg mot Rysslands folkrättsvidriga illegala krig i Ukraina. Putin får inte vinna det här kriget. Slava Ukraina. Ja. Jag vet inte fan alltså. Mm. Eller det vet jag ju visst, men ändå alltså. Mm. Det ändå alltså. Ja. Ja, ja. Det är så i alla fall. Och give me snuff, whiskey and Swedes and I will build you a railroad to hell. James Hill alltså, och den som byggde de här hette Mattsson, Hans Mattsson också. Det är intressanta figurer. De där, det fanns ett par stycken sådana där, faktiskt. Det där är mycket speciellt alltså. Ja, och ja, jag vet inte egentligen. Mustchefen har varnat om Kina länge och ja, Kina vill åt svensk försvarsteknik och ja, det är väl inte sådär, det är ju inga nymodigheter direkt det här nu, alltså det är ju samma sak om igen, om igen, om igen. Och ja, barnhandlare då tycker att Sverige stöttar Ukrainas kamp för frihet och fred. Idag meddelar regeringen att Sverige kommer att skicka ännu mer militärt stöd till Ukraina, innehållande Leopard 2-stridsvagnar och två olika luftvärnssystem, Hawk och Iris-T. Värdet på stödpaketet uppgår till miljardbelopp, alltså slava Ukraina. Mm. Så det är kanske ingen stor roll om man röstar på socialdemokrater eller ja, barnhandlare. Det verkar vara lite samma sak nästan. Alltså. Mm. Och har vi ens någon regering nu på det sättet egentligen? Eller har vi någon annan styrelseform? Eller styrelseform? Ja, men det vet ju inte jag. Nej, faktiskt alltså. Undligt, undligt, undligt det där. Ja, 8500 anställda är rätt många. Alltså. Sådär. Ja. Man har ju hållit på lite grann över hela planeten. Man vet ju inte. Nej. Ja, som sagt. Det är bra att tänka på vad som händer nu. Och det är bra att, så att säga, försöka lyfta engagemanget. Ordentligt alltså. Ja. Och ja, PKK-terror finansieras i Sverige. Ja. Enligt Säpo. Men har inte då Erdogan rätt? I så fall. Men hur svårt ska det vara att infiltrera? Om man, även om PKK var aldrig så idealistiskt hållna från början. Så är det ju liksom underrättstjänsternas jobb och infiltrera det här och sen med vilket syfte de gör det beror ju på om underrättstjänsten i sig är korrumperad. Alltså man måste ju fatta det där med Hamas till exempel som inte har lärt sig skjuta granatkastare på 30 år liksom. Eller 40 år, länge de håller på egentligen. Ja, indirekt eld är ju inte deras grej liksom. Ja, det är märkligt nog alltså, kan man ju tycka. Faktiskt. Vid den här sent komna tiden så är det ju närmast patetiskt att konstatera helt enkelt. Ja, som sagt, och
Ja. Den här teatern måste hålla på. Och vår uppgift är att sprida ljuset från verkligheten. Och ni ska ha det allra största och tack för vad ni gör. Och det går inte att säga så mycket mer än det. Det är liksom, det är det viktigaste som finns faktiskt. Och jag tror att den skandinaviska teatern är under inspel nu alltså. Mm. Det tror jag. Det kommer att behöva bli lite global stress på det här. För att få fart på det. Och det här är en stingoperationsbaserad folkbildning som håller på. Och det i sin tur gör att vår, ja, vad ska vi kalla det för? Svenska statsledning. Kanske vi kan kalla det för. Mm. Kanske i den meningen inte särskilt svensk. Nej. Det behöver ju inte vara så. Det behöver ju inte vara så. Det är liksom som ett litet spel alltihopa. Inte så litet, ett stort, ett globalt. Så det är inte så litet. Nej. Det är lite kyligt i Kiev, säger Carl Bildt. Ja. Det är konstigt. Det kan man väl kanske tycka. Det drar snålt. Det susar i säven. Det håller på att torna upp sig mörka moln vid himlen. Det är storm i analkande. Ja. Stackars Carl Bildt alltså. Ja. Vad ont har karln gjort? Kan man fråga sig. Med det, kära vänner, så tackar vi för inledningen på den här veckan och så hörs vi senast på onsdag såklart då. Mm. Det är dramatik. Det är fantastiskt att få göra det här tillsammans med er. Och jag tillönskar er en trevlig måndagkväll, så hörs vi alltså senast piglördagsvis alltså på onsdag. Okej, trevlig kväll.